Hej, jag heter Lea. Jag läste den här boken. Först var han sån här ensam. Sen så gick den över första raketet och sprang till dagis. Grisen kallar tjejen där honungshår. Hon som har honungshår hjälpte honom att komma in. Barnen försökte gömma grisen. Någonting som är superkul. Titta, han har grisnäsa på ögat. De tog på kläder på grisen och de så att inte så att fjärarna skulle tro att det är ett barn. Och jag vet att alla går dit med grisnäsor. Den var bra. Jättebra. Bra. För jag gillar den.